Och det var fler som var besvikna på juryn. Me just thinking all the time that I'm facing makes me wanna cry. Men det behövs nog mer för att ta hela resan här. You know how I feel. Du känns väldigt osäker på allt. Okej. Would you know my name? Det känns inte naturligt att du sjunger härifrån, liksom från din själ. Finally found my way. I am bound to you. Alltså, av det vi har sett här idag av dig så skulle inte du klara av en enda dag i musikbranschen, kan jag säga. De sa att jag inte ville detta. Jag fick höra att jag borde byta bransch. Kom tillbaka nästa år, men shit. Fuck idol alltså. Nej, nej. Det finns ingen nästa gång. Ingen har fått guldbiljett än. Nej. Helt sjukt. Nej, det stämmer faktiskt. Ingen har fått guldbiljett i Malmö än. Och frågan är, kommer det komma några talanger? Det får vi se efter pausen.